Ska vi kanske spela upp en reklam? Ja, jag tror att vi måste ha lite pengar också. Så ja, vi bjuder på ett litet meddelande från vår härliga sponsor, GoTV. Ja. Hallå, Gobosko. Kjäkiru wa bradi. Nekiria. Akasende komu ananka kuereza kulifoni rio. Ha! Eh? Ntasiza bradi. Made mpede muatenga nebo wa. Nekati kansasule GoTV yange. Ndaberi yo Madrid yange ne Barcelona. Nyumiru wrestling ne miziki. Ndabinezi firimu zange kusoni Max. Mwana nekademu kange kamba de kutaya. Hey, meme, nizari mba wa bimbo. Ah! Arabebu sopubwe kutele mundo. Sasule sende za GoTV za abuli mwezi. GoTV Max. Yamituali na mukenda zoka. GoTV Plus. Yamituali biri mkakaga zoka. Oru onyumirwe. Awatali kuzikiza. GoTV. Live it. Love it. Tack så mycket. Det där var från våran samarbetspartner GoTV. Ja. Vad är det för serier som du tittar på just nu på din GoTV? Vad är det, en enhet? Ja, precis. Ja. Det är en box. Det är en box, typ en box. Ja. Vad är det som går där nu hemma hos dig? Det är skål. Yes, so, yeah. Cheers. Yeah. De har Cheers där, ja. Yeah. Hör ni det allihopa där ute? Vill ni kolla på Cheers? Säsong 4. Precis, säsong 4. Till och med säsong 4 har de. Exakt, så är det GoTV du ska använda. Det finns två. GoTV Max och GoTV Plus. Ja. Vilken ska man välja där egentligen? Jag känner mig förvirrad i den här djunglen. Kan du förklara, reda ut begreppen lite? GoTV Max är bra, men om du vill ha allt, liksom, jag vill gärna ha allt. Ja, men då är det GoTV Plus som gäller. Ja. För det är det bästa. Är det det? Det är det bästa i hela Afrika. Om jag säger att jag vill till exempel kolla på, att bara tänka här, dra till med film, Punch Drunk Love. So the butt cover! Hur gör jag då? Berätta. More badness on top of blood clot badness. A bad man run the bomb clot world. I want some pussy. Oh, man. Han har fått sån skrattpsykos. Det är inte ens roligt längre. Jag vet inte, ska vi göra det? Klart. Okej. Det du gör då? Hur gör man? Man går in på sökfunktionen. Hur gör man sen? Så skriver man Adam Sandler. Så dyker den upp som enda alternativ. Åh, så nice det låter med GoTV Plus. Hör ni det där ute alla? Vill ni kolla på Punch Drunk Love? Så köper ni GoTV Plus. Kolla på hur många gånger ni vill. Man kan spola fram och tillbaka. Man kan pausa. Man kan kolla på den. Kan jag kolla på Punch Drunk Love hur många gånger jag vill? Ja, det kan du. Om du har GoTV Plus. Ja, men inte med Max. Nej, då kan du kolla på det 3 gånger. Sen får du gå in på settings och in på abonnemang. Ja. Och uppgradera. Just det. Så gör det allihopa där ute som lyssnar i chatten. Vi tackar GoTV för att de fortsätter att samarbeta med oss. This is RadioNiger.com. Nu tar vi här, sträcker upp oss lite. 3/4 in i programmet, det känns bra. Ännu inte ett ord om politik. Första på hela veckan.